Jag tänker ju bara på neon. När jag blundar och när jag liksom ska sova så ser jag ju bara lysrör, neonrör. Jag heter Josefin Eklund och jag håller på med neonljuskonst och även skulptur och går just nu på Göteborgs konstskola skulpturlinjen. Jag har alltid hållit på att skapa men inte tagit det riktigt på allvar eller liksom tyckte att det var så kul som när jag hittade neonet. Anledningen till att det blev just neon var ganska mycket av en slump. Jag visste inte att man kunde använda det till något annat än skyltar. Men sen så hittade jag en konstnär som heter Dan Flavin och Keith Sonnier som höll på med neonljus som konstform. Men jag hade aldrig någon tanke att jag själv skulle börja göra det. Jag var bara väldigt intresserad av vad det är för någonting. Och så var jag på ett studiebesök åt ett företag som låg i Göteborg då. För att bara få veta ännu mer och då frågade de om jag ville rita en egen kollektion för att det var så ovanligt med någon som var så besatt av neonljus. Ja, då började ju en helt ny del av mitt liv som jag inte visste alls att jag skulle ha. Så det blev ju liksom ingången till allt skapande på något sätt. Så då åkte jag till Berlin där de hade sitt huvudkontor och jobbade med liksom deras glasblåsare och fick veta mer vad som är möjligt, hur kan man böja, hur kan man göra med färger, vad finns det för färger. Och då ritade jag några verk utifrån det jag lärde mig där. Och sen så anordnade jag en egen utställning i Göteborg. Och sen så har det bara liksom rullat på ena projektet efter det andra och sen till slut bara, men gud, det här är min grej. Ljuset blir liksom en annan dimension av konst tycker jag. För ljuset skapar reflektioner och skuggor och vibrerar. Det blir liksom några ytterligare lager av det man gör. Och så ger det energi och färg och ljus tillsammans tycker jag. Jag tycker det blir lite mer spännande och lite mer magiskt på något sätt när man håller på med neon. I början så var det mer att jag ritade på med penna och papper och sen översatte jag det i Photoshop. Eller nu vet man ju mer hur ljuset faktiskt kommer se ut och hur olika neonljus tillsammans lyser mot varandra och vad det skapar för reflektion tillsammans. Om man sätter grön och rosa bredvid varandra, vad skapar det för mellanfärg där? Nej, jag tänker nog väldigt mycket på formen innan jag har ritat den och sen så kanske jag gör 20 stycken olika och sen så bara tar jag 2 typ och så kör jag på dem ett tag. Jag tycker att neon absolut gör sig bäst i mörkret såklart. Men de ser ju helt annorlunda ut när de är släckta eller i dagsljus. Så det är i mörkret som magin träder fram liksom, när det får ta mer plats. Ja, så jag skulle säga att neonet trivs bäst i mörkret och i Skandinaviens mörker. Framåt så ser jag att jag vill bygga mer större installationer med neon, kanske mer 3D och kombinera det med skulpturer i andra material, kanske i trä eller metall. Men det finns väldigt mycket som jag inte gjort i neon. Och det finns väldigt mycket kvar att utforska. Lite så här tjockare rör som kanske bubblar ut lite, så blir det mer gas här. Det finns andra typer av gaser. Och jag såg fram emot att göra mer samarbete med andra konstnärer där man liksom kan lyfta upp varandras grejer. Kanske ljussätta en målares figurer och skapa miljön till dem så de kan liksom bo i min neonvärld och lite sådana grejer. Jag tror att det finns väldigt mycket som inte man har gjort än, såklart. Jag har väldigt mycket neon hemma och då bor jag på 38 kvadrat och jag har kanske 6 neonverk på mina 2 små rum. I
ibland får jag för mig liksom att jag ska, nu ska jag ha lite mer cleant hem och ta bort lite grejer. Men så fort jag tar bort ett litet neonverk så blir det ju hur tråkigt som helst och det blir jättetomt. Har man börjat ha neon hemma och sen tar bort det så märker man hur mycket det faktiskt gav typ, i form av mysighetsfaktor och energi och liksom en annan känsla i rummet. Så jag tycker ju mer neon desto bättre.